Nu ska jag filma lite där ifrån det som kanske blir sista visningen av lägenheten Sorinmaskata 1-2 trappor. Här bakom mig så ser ni nu att jag går in i vardagsrummet. Jag tänkte filma det här för Matilda Dyris, så ska ni se vad ni växte upp i era första 3 och 1 år av ert liv. Här är vardagsrummet med en öppen spis. Och så här såg det ut här. Här kunde man se ut på normala strand när ni var stadsbor. Och sen kan vi gå in, jättefin skjutor hade vi i den här hallen. Här var ett litet kök, rätt för lite. Här inne var Matildas rum, där såg mest pappa. Här var vår balkong som byggdes för 2 år sedan. Med en rätt mörk innergård. Och sen så kan vi gå hela vägen in hit. För sen är det inte så mycket fler rum. Där hade vi badrum, ja. Som skulle ut sådär med en tvättmaskin, trots att det var litet. Och pappa valde schackrutet golv. Och där är pappa igen. Hej! Och här gick man ut som 2 stora garderober. Och så hade vi mamma och pappa sovrum. Så ser det ut, och det är rätt. Mycket större nu, när inga grejer ligger här. Där nere såg vi vattnet. Så var det.